Vill du flytta in dem mer eller? Ja. Sådär va? Nej. De tar riktigt mycket på den här. Va? Meningen är att de ska sitta. Nu är det Sofia. Kör vi igång om en minut. Okej, så mina damer och herrar, kära vänner, jag har den stora äran att hälsa er hjärtligt välkomna till detta seminarium, ny teknik för ny pedagogik, hinner lärandet med. Jag är ordförande i avdelning 7 och tillika ordförande i Tekniksprånget, så ur den senare synvinkeln så tycker jag det här ska bli oerhört spännande. Men eftersom inte jag som arrangerar seminarier så tänkte jag lämna över ordet till de som ärans bör och de som har satt ihop det här seminariet. Och vi börjar med Sofia Håber. Tackar, tackar. Det här är jättekul tycker jag. Välkomna hit allihopa. Vi har ett väldigt intressant och spännande ämne på agendan idag. Alla pratar om IT i pedagogik och IT i lärandet. Men frågan är om vi är tillräckligt duktiga på att använda IT. Och frågan är ifall IT hjälper till eller IT krånglar till det. Och hur låter man IT och pedagogiken gifta sig så att man faktiskt utnyttjar datorerna och e-systemen för lärande och inte bara ordningshållande. Och idag har vi tre talare som kommer att tala lite grann ur olika perspektiv. Och sen har vi också äran av Anna Ekström här som ska reflektera kring det här ur sin synvinkel. Och sen har vi en jättespännande panel också som ska få diskutera dessa frågor ur sina perspektiv. Och ni får jättegärna vara aktiva som lyssnar här och vifta med handen och ställa frågor så blir det än mer intressant. Vår första talare här heter Elin Holmsten. Hon är akademichef på Högskolan i Dalarna. Har jobbat med IT och lärande i 15 år. Och har dessutom ett spännande statistiskt underlag där man har faktiskt försökt ta reda på vad studenter tycker och om studenter lär sig något. Och Högskolan i Dalarna har ju profilerat sig som en skola, högskola som använder IT mycket som stöd i undervisningen. Välkommen fram, Elin. Tack Sofia. Och tack för inbjudan. Det är väldigt spännande att diskutera de här frågorna tycker jag. Som sagt, jag har jobbat vid Högskolan Dalarna i 15 år. Började år 2000 och det är också ungefär vid den tid som vi satte igång nätbaserat lärande. Anledningen till att det började, det var egentligen en kris. Nöden är ju uppfinningarnas moder. Hos oss var det så att vi hade fyra språk. Två av dem var nedläggningshotade. Det kom inga studenter. Det var franska och det var tyska. Det lärarna gjorde då var att ta sig an den här nya spännande tekniken och erbjöd kurserna via distans, vilket blev en enorm succé kan man säga. Och ganska snart så följde de andra språken efter. Och idag så har vi 11 språk på vår lilla regionala högskola. Och alla ges på distans. På högskolan har vi totalt ungefär 16 000 registrerade studenter. Och 11 500 av dem studerar via nätet.
Så det är ganska många. De är inte bara många, de är också nöjda. Vi har gjort en stor enkätundersökning som har gått ut till samtliga studenter förra året. 5500 svarade av dem, så det är en ganska stor andel ändå som har svarat på vår enkät. Jag ska inte gå igenom särskilt mycket av den, men jag vill ändå visa en del aspekter. Det finns ju någonting som heter nöjd kundindex. Jag vet inte om några av er kanske känner igen det måttet. Det är ett mått som går mellan 0 och 100 i alla fall. Och snittet för universitet är 66 2014. Högskolan Dalarna har ett snitt på 70. Men det som är intressant här tycker jag, det är ju hur det skiljer sig mellan campus och distans. Där campus ligger inte särskilt bra, vi är inte så nöjda med den siffran, det är 62 bara. Men distans ligger bra mycket högre, på 75. Och varför är de då så nöjda? Man kan tänka sig att till exempel de är glada över att slippa komma till Falun. En del har den teorin, det är en liten ort. Och att det är flexibelt, vilket också många uppskattar. De kan studera från Thailand om de vill. Men det är inte bara det. Sofia ställde frågan till mig tidigare idag. Kan distans vara lika hög kvalitet som campuskurser? Hon ställde mig den frågan när jag sa att vissa kurser ger vi både distans och campus. Är de då likadana? Det som har visat sig är att man skulle till och med kunna hävda att de har högre kvalitet om man vill vara lite provokativ. I alla fall är det det som studenterna har sagt. Här så har de fått bedöma lärarnas ämneskompetens och deras pedagogiska förmåga. I de två första staplarna där så handlar det om ämneskompetensen. Och den gröna delen, då är de väldigt, väldigt nöjda. 88% av distansstudenterna skattar alltså lärarnas ämneskompetens väldigt högt. Motsvarande siffra är 72 för campusstudenterna. Och när man tittar på den pedagogiska förmågan så är skillnaden ännu större. 70% är väldigt nöjda av distansstudenterna, motsvarande siffra 45% för campusstudenterna. Och då kan man kanske ha en teori om att det beror på att det är olika lärare. Men vi ser att samma mönster finns när vi har kurser och utbildningar som ges både på campus och distans av samma lärare. Så är studenterna som läser via nätet fortfarande nöjdare. Jag tänkte nu ge er en kort översikt av vad jag tror har varit viktiga framgångsfaktorer för oss. Det betyder inte att detsamma kan gälla för alla naturligtvis. Det är inget recept för framgång. Men jag tror ändå att några av de här sakerna är viktiga. Ledningens stöd, naturligtvis oerhört viktigt. Hos oss har vi haft det stödet väldigt länge, och 20-25 miljoner i runda slängar har satsats på pedagogisk utveckling, på projekt inom området, på forskning och så vidare. En annan sak som har visat sig vara då, när vi jämför med andra lärosäten som har försökt, det är att ha en väl utbyggd supportorganisation. Vi har en förhållandevis väldigt stor, det som många kallar för IKT-center eller IKT-avdelning. Hos oss kallar vi det för NGL-centrum. Där arbetar 13-14 tror jag det är, heltider med att ge support till lärare och studenter. De får support väldigt snabbt och de får support på ett
de är väldigt nöjda med den supporten de får helt enkelt. En av de absolut viktigaste komponenterna är naturligtvis en engagerad lärarkår. Det är ju inte lätt att få till det om man inte har det så att säga, men för oss så har det varit avgörande i att bygga upp den här typen av undervisning som från början var väldigt krävande. Vi visste inte hur vi skulle göra. Det var att bryta ny mark helt enkelt för oss. Men det var en väldigt, det var ett gäng kan man säga som inspirerade oss runt omkring till att lyckas med det här. Interaktiva undervisningsformer. På Högskolan Dalarna har vi inte riktigt hoppat på, eller vi har inte alls ska jag säga, vi har inte, överhuvudtaget inte hoppat på den här, vad jag skulle kunna kalla lite provokativt, hypen om MOOCs som har varit aktuellt här i några år. Det har skrivits mycket, det har debatterats mycket om MOOCs, alltså den här massive online kurser som skickas ut till miljarder studenter helt gratis. Och anledningen till att vi inte har trott på det är för att vi är så övertygade om att det är interaktionen som gör lärandet bra. Våra kurser är så långt ifrån korrespondenskurser man kan komma. Vi har undervisning i realtid via videokonferensverktyg. Så man ser varann, man hör varann i realtid. Så att på det viset så är det ganska likt traditionell campus undervisning. En annan komponent i det är att vi har låtit pedagogiken gå före tekniken, om man ska hårdra det. Det har inte varit tjusiga tekniska lösningar som har varit målet, utan det har varit att det ska vara så enkelt som möjligt för lärare och för studenter. Sen har det också visat sig att tekniken har varit drivande för pedagogiken i vissa fall, vilket också är intressant att notera. Så att det ena utesluter verkligen inte det andra. Men jag tror att för oss har det varit väldigt viktigt att IKT-pedagogerna som fanns och utvecklade våra lärmiljöer gick ut och satte sig bredvid lärarna och frågade: vad vill ni göra? Vad är det ni vill åstadkomma? Information och struktur. En annan erfarenhet som vi har gjort ganska många gånger är att de studenter som läser på nätet kräver mer struktur än campusstudenter. När det gäller schemaläggning, när det gäller anvisningar, när det gäller information. Det går inte att improvisera. Utan det här har visat sig vara väldigt viktigt för den här typen av studenter. Slutligen då, när jag listar då det som jag ser som har varit viktigast för oss, så är det att dels att det finns en kultur av samarbete och att det finns ett möjligheter till erfarenhetsutbyte. Och det är någonting som har präglat Högskolan Dalarnas utveckling här, i och med att det som började i liten skala, att det fortsatte växa, så var just att det var en kultur där man inte, det fanns inga revir, att ingen tävlan om studenter, utan man delade med sig. Alltså jag var ju själv som lärare på den tiden. Jag var verkligen en av de här som inte trodde på distans. Det går ju inte. Man kan ju inte undervisa språk på distans. Det är omöjligt. Så jag sa nej, nej, nej. Men blev till sist övertalad, fick hjälp av kollegorna och blev helt omvänd till slut. Och jag är idag en varm förespråkare, för jag upptäckte då att det går att göra mer saker via nätet än man kan göra via campus. Jag ska ta ett ganska trivialt exempel, men i vårt verktyg för videokonferens så kan man ha en stor grupp studenter, och man kan med ett musklick skicka ut dem i små grupper om tre. Puff. Så är de ute i cyberspace
i sina grupper. Man kan lika snabbt kalla tillbaka dem igen. När de är ute i sina grupper så kan de räcka upp handen, kom och prata med oss, och man kan gå in i det rummet. Alltså den typen av tekniska lösningar har verkligen visat sig vara oerhört spännande att jobba med, och det är ju sånt som inte går lika lätt i alla fall på campus att göra. Jag har slut på mina punkter, men ställ gärna någon fråga. Ja. Akademiska resultat på distanskurserna, hur skiljer sig de mot campus? De skiljer sig inte. Alltså det vi ser är att det finns en lägre genomströmning. Men det har mycket att göra med att studenter kommer fortfarande med en förväntan om att distansstudier är lättare. Och att man kan göra det lite vid sidan av att jobba heltid, även om det står heltid. Men vad gäller studieresultat så är de här studenterna minst lika bra och ofta bättre, eftersom det är en liten annan grupp av studenter. De är ofta lite äldre, har mer erfarenhet med sig, medan campusstudenterna ofta är yngre när de kommer. Så, tack. Anders Flodström heter jag. Och jag undrar, ni verkar ju ha bra koll på det ni gör och beforskandet det ni gör. Jag menar, det är ju ganska spännande därför att växelverkan blir ju väldigt olika ifall du sitter på det här sättet eller ifall du sitter i så att säga i klassrumsmiljö. Ja. Är mitt korta svar. Vi beforskar det. Vi har bland annat en forskarskola i samarbete med Örebro universitet i det här området. Och vår allra första doktorand blev klar här bara för ett par veckor sedan. Så det kommer att hon kommer att åtföljas av en rad andra. Så det finns mycket forskning som är på gång. Den är lägre av ja, om du menar samma sak som hur många. Ja, precis. Det är lägre prestationsgrad helt enkelt på distans. Vi ligger nu på 70%. Den har ökat allt eftersom. Medans campusstudenterna kanske ligger på 85%. Så avslutande graden är relativt hög? Den är relativt... Ja, campusstudenterna har ju högre. Mm. Det är sant. Hur stor är energitröskeln att ta sig från det vanliga klassrummet för läraren in i den här IT-cyberklassrummet? Ganska stor, ska jag säga. Mm. Så man behöver några årskurser på sig att träna innan man gör det bra? Ja, det beror ju på hur man arbetar, men det är någonting annat. Och det är fortfarande ganska många av oss som saknar och alltså fysiska studenter helt enkelt. Anders. Nej, bara så att säga, som en slags information. Du pratade om MOOCs, va? Jag menar, det finns ju en tydlig trend nu för du tittar i USA på att man inte gör dem massiva utan att man arbetar med dem så mycket mer som distanskurser så att säga. Så att istället för att du åker dit så har du samma individualitet så att säga i dem och du kanske... Du kör ganska normala klassstorlekar, 100 stycken, 50-100 stycken är typiskt. Och det här är ju en ganska intressant affärsmöjlighet. Jag tittade på Harvards MBA då, som var i 9 månader. Då är tuition fee på den är $84,000. Va? Alltså den tuition fee är alltså högre än vad den är på Harvards normala utbildning. Naturligtvis därför du kan följa den oavsett var du finns i USA och vilket företag du jobbar på så kan du finnas med. Så jag tror att det kommer inte vara MOOC eller det ena eller det andra utan vi kommer att få se alla sorters hybrider för specifika syften i det här sammanhanget.
Hans. Det var intressant det här med att du hade samma kurs, samma lärare, men väldigt olika nöjdhetsindex. Så fråga ett är, har ni någon spekulation varför de är olika nöjda? Det är alltid bra med nöjda elever. Och fråga två är, skiljer sig det här nöjdhetsindexet på något vis mellan eleverna och lärarnas nöjdhetsindex? På din första fråga så har vi spekulerat en del. Delvis kan man säga att det hänger ihop med att studenterna verkar vara mer motiverade. Och det krävs också ganska stor motivation för att följa kurser via nätet. Det kan vara en förklaring. Det kan också förklaras av att man använder mer, vad ska man säga, man får tillgång till ett större, ett större pedagogiskt spektrum på nätet helt enkelt. Och det kan också förklara varför man är nöjdare. Det är ett par teorier. Och på din andra fråga så har vi inte tittat på just om det korrelationen finns också mellan lärare och studenter. Fråga där uppe. Hej. Jag har en fråga som inte alls rör egentligen en utbildning, utan jag frågar dig som erfaren person av detta. Vad ställer man för typ av tentafrågor när det är på distans? Så att man kan kolla att man inte någon annan sitter och gör tentan åt den till exempel. Ja, tentafrågorna är ju väldigt viktiga. Alltså, särskilt eftersom det är svårare att garantera att de inte fuskar helt enkelt. Så det gäller att ställa den typen av frågor som man inte kan googla på helt enkelt. Sen så har vi också utvecklat, när vi har tentor på distans, ganska tuffa krav där de ska ha speglar och allt möjligt för att man ska kunna se att det inte sitter någon under skrivbordet och så vidare. Så det går även där, men det är inte, det är svårt att få 100% säkerhet, men det bästa sättet är att hitta frågeställningar som man helt enkelt, där man inte kan fuska. Nu pedagogisk synpunkt är ju formativa utvärderingen viktigare än den här summativa efteråt, så att du missar ju ingenting i pedagogiken utan du genom, utan det är själva kontrollmomentet som man får fråga. Ni får väl hyra en Boeing jet och köra dem till Falun och precis. Tack så mycket, Elin. Tack. Går vi vidare till nästa talare, och det är Stefan Ratzinski som är professor på KTH. Och han forskar just kring ämnet IT i lärande och hur IT kan stödja undervisning och lärande. Och hur man använder IT för att studenterna aktivt ska lära. Varsågod Stefan. Tack så mycket. Roligt att vara här. Här har jag satt min rubrik, jag lånade er rubrik och så skrev jag så här: ny teknik för ny pedagogik. Och så skrev jag ett frågetecken. Min känsla lite grann när man följer det här området, att ofta kan man se en ny teknik som ser väldigt imponerande ut. Och så tänker man att wow, nu kommer vi lära oss på nya sätt. Men om man tittar lite närmare på pedagogiken så kan man ibland bli förvånad att den ofta inte är så nytänkande. På samma sätt kan man ofta se gammal enkel teknik där man hittar en ny pedagogisk idé och där man applicerar den här och uppnår en ny pedagogik. Och sen finns det ju förstås ny teknik som innebär ny pedagogik. Min underrubrik här är lärande som förvärv och deltagande. Och min tanke är att vad jag skulle vilja förmedla här egentligen, att hur vi ser på lärande kommer också påverka hur vi använder teknik för att stödja lärande, självklart. Alltså vilken pedagogisk grundsyn vi har är centralt. Och för att göra det finns ju väldigt många teorier om lärande. Vad är lärande? Och vi alla skulle säkert beskriva det på olika sätt. Och man kan beskriva det på många sätt. Men jag har valt en enkel indelning nu. Vi har en kort tid tillsammans här, så jag har valt en indelning som en professor i matematikdidaktik gjorde i en debatt. Den har blivit väldigt använd. Så på ena sidan kan man tänka sig att man ser lärande som förvärv. Att lära sig saker, då tänker man sig att det finns någon sorts kunskap där ute.
Och den stora utmaningen om man är en student eller elev är att få in den här kunskapen i sitt huvud så att man har de här kunskaperna. Ur det här perspektivet är ju till exempel en utmaning för läraren. Då ser man ju ofta som att det är läraren som har kunskapen och läraren behöver tänka ut en pedagogik för att så mycket som möjligt av den här kunskapen ska komma över till eleverna. Men man kan ju också tänka sig digital teknik, böcker, internet. Vi lär oss ju mycket genom det här förvärvsperspektivet. Ett annat perspektiv på lärande är lärande som deltagande. Ur det här perspektivet utgår vi från att studenterna faktiskt har kunskaper att bidra med. Att elever i skolan kan bygga ny kunskap som inte finns i världen. Och det är väl det här som ibland brukar kallas den svenska flumskolan. Va? Och vad säger då Svärd om det här? Och i den här debatten så säger hon så här att men det här är faktiskt två perspektiv på lärande. Det är inte så att det ena är rätt eller fel. Man kan se det på olika sätt. Man kan ju till exempel delta i ett projekt, i ett grupparbete och givetvis också förvärva kunskaper. Så det är lite olika sätt att se på det. Man kan se att inom forskningen har vi ofta varit intresserade av deltagande perspektivet. Inom praktiken handlar det ofta om tanken om lärande som ett förvärv. Jag tänkte använda de här och så tänkte jag titta på en mängd olika exempel på hur man kan använda teknik som stöd för lärande. Och så använder vi det här som analysinstrument, som jag skulle kunna säga då, som forskare. Ur perspektivet lärande som förvärv så har det här varit dominerande egentligen i tanken om teknik som stöd för utbildning. Och en vanlig modell, om vi blickar tillbaka, har varit den här tanken att vi har någon sorts material och vi vill förmedla det på något sätt. Vi väljer ett medium och det kan handla om att vi skriver en text, vi spelar in en film, spelar in ljudband, vad det kan ha varit. Och tanken att man kan få ut det här till mottagare. Den här modellen som till exempel de stora öppna universiteten i världen har varit inspirerade av. Så till exempel världens största universitet ligger i Indien och är ett öppet distansuniversitet. Storbritanniens största universitet med flest studenter är också ett sånt här universitet. Och då var tanken, och kanske lite naivt var tanken på något sätt, att om vi lägger riktigt, riktigt mycket resurser på att producera materialet riktigt bra, så finns en förhoppning att vi skulle liksom kunna bara magiskt föra ut den här kunskapen till alla som tittar på det här materialet. Va? Så man lade mycket resurser på att spela in film till exempel, skicka ut VHS-band till de här studenterna då, som studerade. Och så tänkte man sig att man kan titta på det här och sen göra någon typ av övningar. Men vi ser också där till exempel utbildningsradion, det är populärt och jag tror många av oss finner det värdefullt. Så det är inte så att det inte går, men det är på något sätt vissa saker jag tror man kan lära sig och andra saker som är svårt att få till sig genom att bara ta emot information på det här sättet. I och med att persondatorn, PC:n, att var och en kunde få en egen dator, så växte inom ett forskningsområde som kallas artificiell intelligens, så blev man intresserad av, ja, är det så att vi skulle kunna utöka den här modellen? Att vi tänker oss att vi producerar ett bra material, men nu när var och en kunde sitta vid sin egen dator så tänker man sig att men då skulle man också kunna göra övningar direkt. Och då kan man skapa övningar, datorn kan generera övningar. Det kan vara så att övningarna ser, till exempel i matematik, att övningarna ser lite olika ut varje gång. Och då kunde datorn direkt säga till dig, du hade rätt eller du hade fel. Och sen så om man hade rätt så kan man få en till övning och så jobbar man på det här sättet. Och det här är ett ganska stort forskningsområde och vi är väl någonstans på 80-talet. Men det tog inte riktigt fart utan det här var mer en idé och det har inte tagit fart så där. Ända tills någonting hände och exakt vad det var som hände är svårt att säga. Många tänker sig att det var den här kursen som gjorde att det här området då exploderade. Och inte förvånande så var det någon som gjorde då två lärare som gjorde en så kallad MOOC, som du nämnde, Massive Open Online Course. Och inte förvånande så var det just artificiell intelligens då som den här kursen handlade om. Och det var helt enkelt två lärare på Stanford som brukade ge en campuskurs i artificiell intelligens och sa de, men i år så testar vi också lägga ut den här kursen på nätet. Och vad det var, man la ut det här på en egen webbplats som man hade gjort och sen sa man men alla får vara med, alla som vill kan få vara med på den här kursen. Och väldigt många anmälde sig.
helt plötsligt var man uppe i 160 000 personer. Och då sa man, nej det här går inte, vi måste stänga kursen. Så man stängde det på 160 000. Man kände att där får det räcka. Om man ska vara lite mer kritisk så kan man säga att om man tittar på den här kursen, vad den egentligen är ett antal korta inspelade filmer på 5-10 minuter varje vecka. Och efter man har sett den här filmen får man ett par frågor som är av karaktären att datorn kan rätta de här frågorna. Det är inte frågor som man har ingen möjlighet att kommunicera med sin lärare på något sätt. Va? Hur gick det då med genomströmningen? Jag tror det var någonstans lite drygt 20 000 som tog sig igenom hela det här materialet. Då. Man fick ett intyg från Stanford. Men om vi tittar på de här kurserna, idag finns det ju hundratals såna här kurser, så genomströmningen är ju extremt låg. Den ligger ofta på några procent, kanske 5-10% när det går riktigt bra. Då. Men det finns ju andra fördelar. Här kan man ju säga att ja, det är ganska häftigt ändå att 20 000 plus ändå har inspirerats att lära sig om artificiell intelligens. Och man tog ändå ett steg framåt. Men som en del tänker sig att det här skulle vara någon sorts alternativ till traditionell utbildning eller den typen av distansutbildning som till exempel Dalarna har. Det är väldigt svårt att se så som de här modellerna ser ut. Min kollega har jobbat med lite så här, Johan Torbjörnsson heter han, jobbat med MOOC-liknande kurser, faktiskt före MOOC-en, men lyckades inte marknadsföra det på samma sätt kan man säga. Vi har kurser på KTH som heter sommarmatte, sommarprogrammering, där väldigt många kan gå de här kurserna, så till exempel sommarmatte, man kan anmäla sig och gå den i sin egen takt, det är ungefär 6 000 personer tror jag nu senaste året som går en sån här kurs. Och här kommer vi upp i, lite beroende på kurs, i genomströmningar på 70-80% till och med 90%. Och då kan man fråga sig, vad är det som gör att de här kurserna som erbjuds här med KTH, ett gäng partners, bland annat Dalarna faktiskt, får betydligt högre genomströmning? Det skulle man kunna förstå genom den här teorin. Inom distansutbildning har vi länge haft en teori som heter teorin Theory of Transactional Distance, som jag egentligen kan förklara. Som egentligen säger att det finns tre nycklar för att uppnå god kvalitet och genomströmning i distansutbildning och senare nätbaserad utbildning. Och de är autonomi, att man är självdriven som student. Man kan ta ansvar och vet vad man vill. Att kurser har en tydlig struktur, man vet hur de är upplagda, vad man ska göra och när. Och dialog, det finns ett stöd när man där och då som man behöver det. Och om man jämför de här kurserna kan man säga att den här typen av mer strukturerad kurs på KTH, den ger universitetspoäng. Det är liksom en tydlig morot. Man har individuella studieplaner, så det finns en plan för varje individuell student som man får förhandla om man inte håller de här deadlines. Men framförallt tror jag en nyckel kan vara att det finns en dialog. Det finns alltid någon att vända sig till när man behöver hjälp. Man kan ringa och man kan chatta och så vidare. Från perspektivet lärande som deltagande så kan man tänka på teknik på ett lite annat sätt och på ett, som jag skulle säga, kompletterande sätt. Det handlar inte om alternativ här. Jag tänkte ta, det här är ett exempel från en webbplats som heter Khan Academy. Där kan man lära sig om allt möjligt egentligen. Mycket kring matematik men också om astronomi i det här fallet. Och just den här kursen då, det här byggs ofta upp med små korta filmer. Och just den här då enkla filmen som man har gjort. Syftet med den är att visa hur otroligt stor solen är i förhållande till jorden. Och det är en röst, och nu har vi inte ljud på, men det är en person som berättar om det här. Han använder bilder och han ritar och försöker beskriva det här. Den här filmen är någonstans upp mot 10 minuter. Och i slutet av filmen så kommer han fram till att ja, men solen är ungefär 1 miljon gånger större än jorden. Det är vad man tar med sig. Det som jag tyckte var fascinerande när jag såg den här filmen var att i samband med filmen så fanns det möjlighet att diskutera. Och då var det någonstans i världen som sa så här, stämmer det verkligen att solen är 1 miljon gånger större än jorden? Det känns ju ganska avrundat så där. Och då satte man igång en diskussion och sen så kom man fram till att det här gänget, det var 37 stycken som svarade och så röstar man på svaret, så det flest håller med om blir populärt. Och då kom man fram till att nej, men det är
1,295 och så vidare. Så man kom fram till de här decimalerna. Och det här exemplet tycker jag illustrerar på något sätt att filmen kan ju vara, den kan vara en sån här kort film, kan ge mig en inblick, kan ge mig någon sorts inspiration. Men de som verkligen på djupet förstod relationen mellan solen och jorden, det var de som var inne här, diskuterade och kom fram till den här lösningen då. Ett annat exempel jag tänkte ge, det här är från ett av våra projekt med ett bioteknikföretag. Man kan säga att man gjorde ett antal filmer som handlade om företagets värderingar. Och man ville att de anställda skulle få kunskap om vad är det för värderingar som driver det här företaget. Men också, kan det här påverka hur vi jobbar? Kan vi jobba på bättre sätt när vi alla känner till värderingarna? Och vår tes då, vi som var med som forskare följde, var... Var det så att de som var engagerade i en aktiv diskussion, var det de som kom ihåg de här värderingarna, och är det de som jobbar mer utifrån dem? Och det visade sig när vi gjorde en före- och efter-enkätstudie, så verkar det som att de som upplevde att de var engagerade i en aktiv dialog om företagets värderingar efter de här filmerna, det var de som kände att de kände till värderingarna och att de jobbade på nya sätt utifrån värderingarna. Men det som gjorde oss lite förvirrade var att när vi tittade på kommentarerna, så var de väldigt ytliga. Det var sådär, superbra, vad kul att alla får ta del av det här, och jag ser fram emot filmer. Och vi blev lite förvånade, så då följde vi upp och gjorde fokusgrupper och tittade på vad det här beror på. Och då visade det sig så att väldigt många av de anställda såg filmerna, och några såg dem flera gånger. Men diskussionen skedde i lunchrummet, i korridorerna, i fikarummet. Och gänget vi jobbar med, på ett sätt kan man tycka att det var ju en besvikelse att det inte var mer diskussion. Men då tänker vi så här, nej, men det spelar egentligen ingen roll. Själva poängen är ju själva lärandet. Och här kunde filmerna uppmuntra till en diskussion och en dialog. Och de två sista exempel har jag. Det här är exempel från ett gratisverktyg som heter Google Docs. När vi jobbar med uppsatshandledning på KTH i medieteknik, så brukar vi jobba med grupper, grupphandledning. Och då har vi infört att vi påbörjar diskussioner om uppsatserna innan vi träffas i klassrummet. Så alla studenter lägger öppet upp sin uppsats i det utkast som den ligger då. Och sen så har vi ett tema, till exempel den här gången ska vi prata om teorin. Och då har alla studenterna, det brukar vara fem uppsatsgrupper i varje grupp, då har de läst och kommenterat varandras uppsatser redan, så man kan markera och man kan skriva och ge kommentarer till varandra. Och då ser vi på något sätt att alla de här enkla sakerna som tog tid kunde vi liksom flytta ut från klassrummet. De här sakerna, att här var ett stavfel, grammatiskt fel, ska ni inte flytta den här rubriken eller texten? Det kunde man göra på nätet. Och sen när vi väl träffade, så började vi direkt att säga, hur har ni tolkat den här feedbacken? Vad har ni gjort för förändringar? Vad har ni för idéer? Och då börjar vi på ett helt annat djup där och då vi träffades. Och som sista exempel tänkte jag ge en till sån här nätbaserad kurs. Det här är Introduction to Art som Penn State gör. Och istället för att göra det här klassiska att man får se några filmer och få svara på några teoretiska frågor om vad en viss konstnär hette eller något sånt där, det finns den också. Så man har gjort ett upplägg där man egentligen säger till alla som vill gå den här kursen, den är gratis, hur många som helst kan läsa den. Ni får gå till er närmaste affär och köpa ett gäng saker ni behöver, olika penslar och pennor och papper och så vidare. Och sen så kan man följa den här läraren då som på ett trevligt sätt visar vad man kan göra. Sen får man öva man hemma, man tar en bild med sin mobiltelefon och så laddar man upp vad man har gjort. Och sen så uppmuntras man att kommentera varandra vad man har gjort. Och här kan man ju säga relativt få kanske vågar visa och vågar öppna upp. Men för vissa som vågar så är det värdefullt, och i mindre skala tror jag att man vågar mer och mer. Så vad jag försökte förmedla med de här exemplen och den här överblicken är på något sätt att vi kan se på lärande på olika sätt, och det påverkar hur vi använder teknik, och vi behöver använda kompletterande sätt. Ja. Tack Stefan. Tack. Frågor, kommentarer? Djuplärande och ytligt lärande. Anders. Får fråga nyfikenhet bara. Jag menar, det här är ju ett forsknings- och vetenskapsområde som utvecklas väldigt, väldigt snabbt. Och för jag jämför det med klimatforskning, så är det ju ingen där som nu vill kalla sig fysiker eller kemist, utan man säger direkt jag är klimatforskare. Därför att det ger det här
När jag tittar på den forskning som bedrivs här i Sverige så bedrivs det via Vetenskapsrådet något som kallas för utbildningsvetenskapliga kommittén. Mm. Som jag tycker begränsar det här. Varför finns det inte ett... Varför är inte ett av områdena inom så att säga, forskningsråden det här området? För det är ju varken pedagogik eller psykologi eller någonting annat, utan det är faktiskt lärande forskning. Det borde få en annan identitet. Jag är nyfiken på vad du tycker som jobbar med det. Så. Jo, men det känner jag igen. Och det finns ju många områden som handlar mellan till exempel Vetenskapsrådets olika fack. Så jag skulle ju självklart gärna se... Såklart satsningar, och det kan ju vara tillfälliga satsningar. Men sen sker det ju en del, alltså det är när man är mitt i skärningspunkten som det är utmanande. Men sen kan man väl ändå vara schysst att säga att Vetenskapsrådet finansierar en del inom utbildningsvetenskapen. Då har det ju mer än den prägen. Och inom teknik så tror jag man ofta skickar det till utbildningsvetenskap faktiskt. Men jag skulle ju gärna se den typen av utlysningar. Vi ser, till exempel KK-stiftelsen har ju varit betydligt mer proaktiva, men vissa av oss får inte söka pengar där, så att det är en utmaning. Ja. Ja, tack. Nej. Så, nu. Bedriver ni någon forskning om digitala läromedel i mer så traditionell klassrumsundervisning? Alltså det där som du var inne på med till exempel någon som, om man får matteuppgifter och sen så beroende på hur det går så får man mer avancerade eller mindre avancerade uppgifter. Ja, men det pågår och det pågår runt om i världen. Så till exempel där, jag visade ju astronomi från Khan Academy, men de erbjuder också, egentligen kan man gå igenom matematiken hela vägen från årskurs 1 i grundskolan upp en bit i universitetet där det finns liksom moduler hela vägen. Och där bedrivs det försök alltså att använda den typen av material som alternativ till en lärobok så att man kan jobba individuellt i sin egen takt och där läraren mer försöker facilitera och se vart har man kört fast och försöker sätta in insatser då eller försöker få elever som till exempel har klarat en uppgift enkelt på ett snabbt sätt att hjälpa andra elever så man försöker hitta nya vägar. Så. Men jag skulle säga att vi vet relativt lite och jag tror det behövs rätt mycket utveckling. En sak jag brukar tänka på är de här korta, enkla snygga filmerna, alltså vad är det vi lär oss där? Jag skulle vilja veta mer om, är det någonting vi missar när vi paketerar så här tjusigt och snabbt och direkt frågar? Alltså är det helheter och förståelser? Men jag tänkte mer, gör ni några empiriska studier i Sverige idag på effekterna av den här typen av övningar? Ja, jag skulle säga att det finns väldigt lite på det. Det är möjligt att någonting pågår, men det finns inte vad jag vet några större svenska studier på det. Och man kan väl säga också att svenska förlag är ganska avvaktande. Men det finns mycket av den forskningen. Om du tittar på vad som pågår på utbildningsvetenskap i Cambridge och tittar på vad som pågår så att säga, i Holland på Delft och Eindhoven. Inte i Sverige, men jag menar, det bygger ju ofta på den här vad man kallar nugget-metodiken. Det vill säga att du konstruerar ett adaptive learning genom att dela in det i mycket kortare avsnitt. Och sen kan du, så att säga, söker du dig i så att säga, olika lärandevägar. Så att visst finns det. Det är ingen, jag menar, den forskningen finns och den kommer säkert att komma här också. Ja, men sen på högre utbildning finns det ju lite mer och det börjar väl komma lite mer alltså, så att, och internationellt finns det en del så att det finns nog mycket att hämta där. Jag tror de studier jag har sett som jämför en väldigt traditionell pedagogik med det här då som man brukar kalla flipped classroom, alltså där verkar man se positiva effekter, ibland kallar man det aktivt lärande, ibland flipped classroom, men det är ju den här verkligen den här förvärvstanken, alltså när vi förmedlar något och testar någonting och har någonting på en tenta. Men om man tänker sig mer öppna kurser så tror jag är lite mer utmanande att jämföra. Två korta frågor och korta svar. Ja, jättekort. Där bak. Ja, jätteintressant. Jag undrar kring kvalitetssäkring. Jag tänker lite på exemplet med solens storlek där. Och där gick ju användarna in och kvalitetsgranskade och kom med ett svar. Är det den bästa mekanismen så att säga, eller finns det andra sätt att kvalitetsgranska den här typen av material?
Det är en bra fråga. Alltså det är ju en styrka att många går in och sådär. Så man kan säga till försvar, så den här filmen syfte var ju mer att ge en introduktion. Så att man gjorde inte anspråk på att göra den här beräkningen. Så det är inget fel, så utan man ser ungefär så. Så att här kan man säga att man tog ett steg längre. Så det kan handla om till exempel läromedelsföretag som utvecklar material. Eller här var det något som heter Kan, där man kan förvänta sig en kvalitetskoll. Men sen sker ju väldigt mycket där lärare delar med sig på nätet. Och då måste man ju hela tiden vara kritisk och granska. Är det här ett bra material? Kan jag använda det? Och så vidare. Så att, ja, det är en utmaning. Det är det absolut. En sista korta fråga. Lars Adjes, Norra Real. På grund av att vi numera ska evidensbasera undervisningen så har vi faktiskt forskat på det här med Flipped Classroom. Och i Sverige då, alltså svenska elever på gymnasiet, och vi får ganska bra resultat. Redan första året fick vi över 0,6 i det generella måttet som Hattie använder. Andra året över 1. Och då kan man ju undra om det är så att det är den här tekniken som gör det här eller är det någonting annat. Och just nu tittar vi på då varför fick vi så jättefina resultat andra året. Jag tror att det beror på att vi har fått ett stort ökat kollegialt lärande. Så det tror jag är den mekanismen som har gjort att det här har givit en framgångsfaktor. Spännande. Det var mer en kommentar än en fråga. Ja, precis. Vad bra, du tjänade det. Ja. Tack så mycket. Ja, tack. Då går vi vidare i talarlistan. Och nu har vi Eva Petrus som jobbar på Sensavis. Och hon har en helt annat perspektiv. Att utveckla IT som man sen kan använda till lärande. Så nu kommer vi få en liten insikt i hur dessa stöd kan se ut och hur man kan använda dem. Tack. En till två elever går in till sitt klassrum varje dag. Olika ämnen, de känner att de inte hänger med. De har kanske fått diagnosen dyslektiker, eller så vet de inte om det själv. De vet bara att de hänger inte med. Vi vet också att över 80% av oss som sitter här har det visuellt lärande som vår första eller primära lärkanal. Och vi vet också att det som är bra för få kan också vara bra för det stora flertalet. Mitt namn är Eva Petrus, jag kommer från Sensavis och vi jobbar med visuellt lärande. Vi är ett, vi skulle kunna kalla det för ett läromedelsförlag om vi så önskar, men vi jobbar med digitalt lärande. Där vi jobbar interaktivt. Vi vill göra läraren till den person som kan adaptera sig själv utifrån de frågor som personen får ifrån sina elever. Vi tror också att vi måste inkludera. Vi kan inte exkludera en till två personer eller elever i varje klassrum varje dag. Därför vad vi får då också, det är att vi har närmare 13 000 elever idag som är vad vi kallar för ELOF-barn. De har suttit hemma en månad eller mer. Och de har ogiltig frånvaro. De här barnen kan vi nå på olika sätt. Och inte minst kan vi göra det genom att använda visualisering. Och nu pratar jag om visualisering. Vi vill ju självklart använda det som verktyget också. För att visa vad det är vi gör. Vi har valt att vara lärardrivna. Det innebär att två gånger per år så ställer vi frågor till våra lärare. Vad är det ni anser är komplext? Vad är det svårt för era elever att förstå? Vad är det vi kan hjälpa er att förklara via visualisering för att öka måluppfyllelsen? Men inte minst effektivisera lärandet. Därför att det är ju så här, om vi tittar bland annat på de här ELOF-barnen. Att gå in i skolan och känna att man är otillräcklig. Är det någonstans vi vill vara då än som vi vuxna? Nej, då väljer vi hellre att vara hemma, eller hur? Men om vi känner att vi kan och vi vill och vi är motiverade. Då kommer vi också söka vidare vår kunskap. Jag tror att Stefan, du nämnde ett uttryck lite grann. Jag skulle vilja uttrycka mig så på engelska, the grit. Alltså hur hittar den inre motivationen?
Och det gäller då att jag får känna mig tillräcklig i den kontext jag befinner mig i. Hjälp mig och använd den lärprocess så att jag kan lära. Och det visuella är den starkaste. Vi har valt de här sex områdena utifrån den feedback vi har fått ifrån lärarna. Och för er som älskar PISA, ni har säkerligen sett den här rapporten som väldigt klart anger fascination av STEM-ämnena kontra hur många det är som vill jobba med dem senare. Har ni sett den? Den är fascinerande. Där ligger oftast de länder som inte är så bra på STEM. De ligger väldigt högt i intresse att vilja jobba med det som student sen efteråt. Däremot Sverige, Finland. Finland är fullständigt en katastrof. Och titta egentligen på en av deras största företag, Nokia, som har haft svårt att rekrytera. Därför att man som nation behöver bygga upp en blivande arbetskår som har i det här fallet kompetens inom de här områdena. Vi har valt biologi, geografi, fysik, kemi, matematik och teknik. Och nu måste jag med anledning av att Stefan var inne på Khan Academy gå in i matematikdelen. För att geometri, mycket geometri som börjar i sexan, eller hur? Komplext, svårt att förstå. Och därav så tappar vi många elever i årskurs 6. Och du var inne på omkretsen. Så att nu tänker jag egentligen ta arean utav en cirkel. Hur många kan egentligen den formen här inne? Räck upp handen. Okej. Okay. Anders, hade du inte räckt upp handen och blivit orolig? Ja. Verkligen. Men hur många har sett en visualisering utav hur man kan räkna ut omkretsen av en cirkel? Eller arean, förlåt mig, arean av en cirkel. Så här ska vi göra. Och det som är intressant också, arean av en cirkel, den är ju faktiskt i det här fallet, det finns ju ingen djup i den. Och det kan vi ju visualisera på det här viset. Så det är ju en yta. Vi går in, talar om radien, diametern och omkretsen. Och nu ska ni veta om, återigen, det här är ju först och främst ett lärarverktyg som vi använder. För först måste ju läraren, eftersom det inte finns någon text, ingen röst, måste ju förklara vad det är eleverna ser. Så först förklarar vi detta och får alla att förstå. Sen kan vi då säga så här, radien är en halv diameter och omkretsen är pi. Men vad är pi? Jo, det är en diameter, det är två diameter, det är snart tre och lite till. Alltså där har vi definitionen av pi. Har ni någonsin sett i det här fallet pi förklarat på det här viset tidigare? Nej. Eller hur? Nej. Men återigen, vi skapar en gemensam bild hos våra elever som sitter här. För vi skapar en bild tillsammans, vi som sitter här och ser den här animeringen. Så nu vet vi att pi, det är 3,14 diameter. Någonting, någonting, någonting. Okej, då har vi det. Och här har vi då formen som man använder. För det är ju jättebra att gå Khan Academy. Men om jag inte ens vet hur jag ska räkna fram omkretsen, så är det väldigt svårt att räkna på hur mycket större solen är kontra jorden. Och nu vet vi att den är knappt 1,3 miljoner gånger större. Så då har vi fått fram att omkretsen är 2 pi gånger r. Sen tar vi den här och så lägger vi ut den ytan på helt enkelt en rak linje. Och så ser vi här att okej, nu vill vi ju då göra det här till en rektangel för att göra det enkelt att räkna på. Så vad vi gör, det är helt enkelt att vi lägger över, för vi har en halv här på det här viset. Och när jag första gången såg det här så tänkte jag så att ja, nu har våra duktiga programmerare fått lite spunk. Om jag får säga som så. För ni ser att det fattas lite grann här uppe och det fattas lite grann där borta. Ja. Men det är ju faktiskt som att 3,14 är ju inte exakt. Så då måste det ju vara lite, lite tomt där. Och då vet vi att 2 pi r genom 2, det är i det här fallet längden. Och r är ju höjden. Och då vet vi att arean är 2 pi r genom 2 gånger r. Och det är ju pi r i kvadrat. Häpp, så enkelt är det. Och få ett barn att förstå hur man räknar ut arean av en cirkel. Då kan vi få med oss också de som har visualisering som sin första och primära lärkanal.
Som jag nämnde så har vi också flera olika typer utav ämnen. Här ser ni ämnena och ni märker att vi använder väldigt lite text. Det är ju för att läraren är den som styr. Vi kan gå in och titta på vegetationsdelarna. Ni som älskar, jag vet att Anders var inne och talade lite om klimat. Klimatologen Köppen lanserade ju sitt klimatsystem 1884. Och här kan vi ju se de fem olika. Vi kan diskutera varför det är så pass viktigt att vi inte skövlar regnskogarna. Och vi kan då genast också gå tillbaka och diskutera till exempel i biologidelen. Kan vi gå in här och diskutera fotosyntesen och vad det är som gör att vi faktiskt kan andas. Hur många kommer ihåg fotosyntesen? Räck upp en hand. Eller snarare, det ska inte jag göra för det gjorde inte jag. Men ni kanske gjorde det. Men ska vi visualisera den? Titta här. Och det här är intressant, för det spelar, ni vet om att fotosyntesen läser man ett antal gånger i grundskolan. Men det här kan vi ta ner redan på förskolan. För att det här är ju någonting som även våra förskolebarn förstår. Men varför ska vi vänta att ge dem kunskap till att de börjar skolan när de redan förstår det här? För vi hjälper dem att visualisera. Och vi kan diskutera bladet som vi såg där ute och hur vi går närmare. Så mina vänner, vad är det vi ser här? Var inte blyga nu. Men Eva, I'm impressed. Jajamensan, klyvöppningar. Och vet ni vad, då kanske vi har tidigare pratat med våra elever om det här med dag och natt och hur jorden snurrar 24 timmar runt sin egen axel och i det här fallet i sin tur runt solen och det 365 dagar. För vi kan också säga så här, men vet ni vad? Vad händer om det är mörkt ute? Vi tar bort ljuset. Då slutar fotosyntesen att fungera. Och det jag lärt mig också, vilket jag inte kände till tidigare, det är att då faktiskt konsumera bladets syre. Vi kan gå vidare närmare. Vi går in och tittar på, ska vi se, nu ska vi göra så här. Så. Går vi tillbaka in i klivöppningarna. Där gör vi resan. Ni vet alla att det är klivöppningar. Går in och tittar närmare ytterligare. Och kan diskutera vad händer när det är mörker. Ja, då avstannar processen. Och sen kan vi gå in och titta på själva vad som händer i cellen. Och här kommer då koldioxid som vi andas ut. Här kommer vatten. De i sin tur blir en ny förening. Vi får en kolhydrat. Här kommer syret ut. Och vi kan dessutom vrida och vända på den här. För att det här blir ju ingen platt bild. Kan plötsligt få visualisera. Och Eva, du jobbar ju med kemi, vet jag. Här, vi har svårt att rekrytera duktiga kemister i Sverige. Vi behöver dessutom duktiga kemilärare. Här kan vi hålla intresset vid liv. För sånt här tycker våra barn är intressant. Och vi vet också att när vi har en kolhydrat, energi där inne, så kan vi ägna oss åt celldelning på det här viset. Så det här jobbar vi med dagligdags, att hela tiden ställa frågor till lärarna om vad det är de behöver. Och vi kan också glädjande meddela att sedan 2 månader så har kanske världens främsta land när det gäller utbildning, Singapore, valt att jobba med ett litet agilt svenskt företag vid namn Sensavis. Och det är vi väldigt stolta över. Och vad de kommer att göra, inte bara det att de gillar vår produkt, men de har det som kommer tillbaka till oss och sagt så här: vi gillar er produkt så pass mycket så kan inte ni dessutom utveckla 4 nya moduler åt oss. Och det håller vi på och gör och det kommer bli klart här strax innan jul. För vad de ska göra, de ska använda det här utifrån ett flippat klassrum. Så de kommer ta några av sina absolut bästa ämnesexperter och börja spela in filmer för att sen kunna distribuera det här ut till eleverna. För även de har behov att ha duktiga ingenjörer, kemister och så vidare framöver. Och det som är intressant här då, om vi till exempel skulle göra en sån sak, vi kan gå in och titta på människokroppen och varför inte hjärtat, så kan vi enkelt göra detta. Vi kan skriva hjärtat. Och så väljer vi att spela in hjärtat på det här viset. Och så kommer jag att få hej och välkomna. Idag ska vi prata om hjärtat.
Som ni märker så har vi då en ganska stor del av hjärtat på vänster sida och en något mindre del av hjärtat på höger. Och går vi in och plockar bort lungorna för att tydligare se det här, så kan vi dessutom få fram en möjlighet att se att hur ser hjärtat ut i viloläget. Där är det viloläge, och så kan vi då ha det här när vi kanske är ute och springer på det här viset. Vi kan också gå in och titta på klaffarna och se här att, är det någon som vet vad klaffarna heter? Här är segelklaffarna i vänster kammare, och här har vi ytterligare en segelklaff i höger. Och så går vi in och tittar, så ser vi dessutom sidoklaffarna, eller snarare ortaklaffen kallas den här för. När vi är klar och har i det här fallet spelat in, så ligger det som en inspelning här. Och då kan jag dessutom gå in och kanske lägga in lite frågor. För att vi vill kanske jobba lite grann med formativ bedömning för våra elever. Så att vi lägger in en fråga, jajamän. Och vi kan dessutom då använda det här som ett självrättningsverktyg om vi så önskar. Eller välja en fråga där eleverna skriver en längre förklaring. Vad heter klaffarna i hjärtat? Så där. Och så kan vi då skriva. Så där. Och så kan jag då välja att jag måste först och främst visa att den här är korrekt. Och sen så kan jag göra en preview. Och så kan jag gå in och välja och se om det var rätt. Det här då kan vi lägga upp i molnet och göra utifrån Learning Analytics. Jag kan gå in själv och se hur många har varit inne och tittat på det här. Hur många har svarat, hur länge har varit inne. Vilka har haft fel. Men också kan det bli aktionsbaserad forskning på mig själv. Därför att när jag ser att om halva min klass inte kan besvara det här rätt, då kanske jag ska göra en liten självanalys. Har jag varit tydlig nog? Så det här är, jag ser att du är uppe, Sofia. Jag skulle kunna prata om det här i timmar, för det är så kul. Men det här är ett sätt som vi tror är väldigt viktigt. För att med bland annat det flippade klassrummet, då får vi tillgång till möjligheten till formativ bedömning, märker vi. Vi får också igång det kollegiala lärandet som du var inne på. Vi får också igång självanalysen och självutvecklingen av pedagogen som gör de här flippade klassrummen. Vi ser idag att det här får en allt större acceptans, och vi ser också hur våra elever utvecklas när vi använder den här typen av verktyg. För återigen var det frågan om, vi är här för eleverna, och vi måste säkra som vuxna och ansvariga för skolan att vi ger dem tillgång till lärande. Tack. Tack så jättemycket, Eva. Nu fick vi lära oss både om pedagogik och en massa andra saker också. En jättekort fråga till Eva innan vi hastar vidare till nästa. Ja, jag skulle vilja fråga, den här filmen som du spelar in, kan eleverna spela in egna filmer och skicka till sin lärare? Ja, och det där är jätteintressant. Vi ser allt fler som börjar tänka de här termerna. Och inte minst blir det här ett jättebra alternativ redovisningsmetod för låt säga att jag är dyslektiker och har svårt att skriva, men jag har kunskapen. Låt mig då få visa att jag har kunskap trots att jag har svårt att skriva. Jättebra sätt att göra det på. Jättemycket tack. Och ett stort tack till alla tre talarna. Då lämnar jag stafettpinnen över till Eva som ska moderera diskussionen. Tackar, Sofia. Och då tänkte jag börja med att lämna över till dig, Anna. För Anna, som är generaldirektör på Skolverket, har vi bett att ge lite kommentarer till det vi har hört. Så Anna, varsågod. Oj, då plockar vi nästan. Ja, tack så mycket, och tack för möjligheten att få komma hit och ta del av alla de här intressanta presentationerna. Som ledamot av IVA så är det ju roligt att få lite valuta för medlemskapet och komma hit och titta. Och det kan jag väl bara säga det att jag blev ledamot av IVA. Min man är alltid väldigt glad över mina framgångar. Men när jag blev ledamot av IVA, då brast någonting för honom. Eftersom han är ingenjör och inte jag, så tyckte han det var lite väl mycket. Nåväl, nu ska jag ge några kommentarer, och jag tänkte göra det utifrån det som är dagens verklighet i den svenska skolan.
Den svenska skolan, skulle jag vilja hävda, har både mycket tillgångar och mycket kvar att göra när det gäller olika former av IT och pedagogik. Tittar vi på vad som gäller enligt lagstiftningen så ser vi att Skolverket, som jag är chef för, har ett solklart ansvar för IT-frågorna i skolan. Det står klart och tydligt i vår instruktion att vi ska arbeta med olika former av pedagogiska... Alltså det är vi som har det här ansvaret. Men av praktiska skäl, som jag inte ska tråka er med, Maria Stockhaus kan ju intyga att jag har rätt, tror jag, när jag säger det, så har vi haft en verklighet under ett stort antal år när vi har varit tvungna att prioritera ner mycket av det som står i vår instruktion, eftersom skolan har varit så het politiskt och har uppfattats ha så många stora utmaningar. Och mycket av de utmaningarna har man velat hantera via olika former av politiska åtgärder, program, uppdrag av olika slag. Så vi har av olika skäl varit tvungna att prioritera de uppdrag vi har fått. Så till den milda grad att vi själva tycker att vi har misskött inte bara vår egen verksamhetsutveckling utan också det som är våra solklara instruktionsenliga uppgifter. Så att vi har lite dåligt samvete över att IT-frågan har varit en sån fråga som vi inte har ägnat så mycket kraft och energi åt som vi har velat under de gångna åren. Nu ser vi att vi får en hel del uppdrag som handlar just om IT-frågor. Och då ser vi att det finns ganska stora möjligheter för oss under de kommande åren att ägna oss mer åt de här väldigt viktiga frågorna. De stora uppdrag vi får, de handlar, framförallt har vi fått i uppdrag att komma med en IT-strategi för skolan. Det är ett uppdrag som vi har efterfrågat och önskat oss, och vi är jätteglada att vi ska få det. Men vi får också en stor möjlighet att arbeta via ett annat stort uppdrag som handlar om något som kallas för nationella skolutvecklingsprogram. Man kan lite förenklat säga att det är två stora sjok av insatser som vi ska göra. Det ena sjoket, det handlar om IT och pedagogik. Och det är det jag tycker är det allra roligaste. Det ser jag verkligen fram emot att vi ska få sätta tänderna i. Därför att, jag vet inte vem det var av er, jag tror det var Elin från Högskolan i Dalarna som poängterade det så klokt. Att det här är inte en fråga om teknik. Det här är en fråga om pedagogik. Och det är en fråga om hur vi kan utveckla pedagogiken på ett modernt och klokt sätt. Och på ett sätt som engagerar både lärarna och de, inte bara unga utan också ibland äldre elever som finns i svensk skola. Men när vi diskuterar IT i skolan så är ofta ingången, både när vi diskuterar det politiskt och när jag träffar lärare och diskuterar det, så är ingången ofta att det är en fråga om administration. Det är en fråga om att man vill arbeta snabbare och man vill underlätta vardagen. Det är också viktigt och det kommer vi också få ägna oss åt i de här olika uppdragen. Men för min del så måste jag säga att hjärtat klappar snabbast för de delarna av de här frågeställningarna som handlar om pedagogik och ungdomars och elevers lärande. När vi talar om administration så är det en sak som alltid dyker upp främst i diskussioner, och det är de många nationella prov som finns i den svenska skolan och den diskussion som ofta uppstår om huruvida de nationella proven borde ges mer digitalt eller inte. Och så här kan jag tycka att diskussionen väldigt ofta och väldigt snabbt halkar in på de administrativa delarna och det som handlar om tidsåtgång. När jag tycker att en väldigt viktig fråga och en fråga som bör hanteras i första rummet, det är på vilket sätt de nationella proven kunde förändras till innehållet av olika former av IT-inslag. Här är en sån här intressant fråga som man blir lite förvånad när man är ute och tittar. För mig så ser jag ett hjärta som klappar hela tiden på den här skärmen. Men ni ser glada elever, eller åtminstone engagerade elever. Det är ju skönt det. Men det är skönt att se det där hjärtat som klappar på skärmen fortfarande efter Evas intressanta genomgång. Nåväl, det var ett avbrott. När vi är ute och träffar kollegor från andra länder, då visar det sig att Sverige är ett land som sticker ut. Vi har många nationella prov. Det skiljer oss ifrån andra europeiska länder och gör oss mer lika olika anglosaxiska länder. För i anglosaxiska länder är det vanligt med olika former av tester av olika slag som är nationellt eller åtminstone delstatligt beslutade. Men för att vara ett land med många nationella prov så har vi väldigt lite digitala lösningar. Så man kan säga att vi har många nationella prov på samma sätt som länder med mycket IT-baserade prov. Men vi har lite digitala lösningar på samma sätt som länder med få nationella prov. Och det här skapar ju förstås en situation där lärare och
inte minst elever får lägga väldigt, väldigt mycket tid på de prov som ska läggas. Jag ser en stor potential för den svenska pedagogiken, för de svenska eleverna och lärarna med att gå mot mer digitala lösningar på de nationella proven. Men jag tycker man ska tänka efter lite innan man bara gör de dagens prov digitala. Jag skulle, om jag hade mer tid, kunna säga någonting om hur viktigt det är och hur nödvändigt det är att vi, inte minst i ljuset av dagens diskussion om det stora behovet av att vi gör mer för att vi ska kunna, den svenska skolan ska funka bra för de många, många nyanlända elever som kommer nu, så finns ett jättestort behov av olika former av fjärrlösningar. Det är också en form av digitalisering. Och sen, vilket jag säkert får återkomma till då i panelen, Lars tog upp det och flera andra har tagit upp det också, hur otroligt viktigt det är att vi när vi diskuterar de här frågorna också hela tiden har koll på vad det har för effekter för elevernas lärande. Och där är det ju förstås jättesvårt. Det är alltid svårt att mäta effekter på elevers lärande. Och om det är svårt så är det lätt jämfört med att isolera vilka effekter som beror på vilka insatser. Det är nog det svåraste man kan hålla på med. Men tack för väldigt fina och intressanta presentationer som gav en hel del kött på benen. Framför allt tycker jag när det gäller det som är allra viktigaste, nämligen hur det kan påverka elevernas lärande. Tack. Att vi stressar på lite grann, det är för att vi har en sån fantastiskt spännande panel. Så stig upp. Och vi ska ha de talarna och så ska vi ha Anna Ekström kvar. Och så ska vi ha ytterligare tre personer. Och då är det Maria Stockhaus som är riksdagsledamot. Det är David Black Schaffer som är på Uppsala universitet. Och sen är det Lovisa Bergström som är IVAs studentråd. Jättekul att ha en sån här fantastiskt bred panel från så många olika organisationer. Jag tänkte börja med att släppa in er som inte haft möjlighet att säga någonting. Och jag tänkte börja med dig, Lovisa. Om jag hör lite grann vad Elin pratade om, så sa hon, ja, men vi behöver inte ha några universitet, vi kan bara sitta hemma och jobba i den digitala lärandemiljön. Vad säger du? Ja, jag är väl en av dem i alla fall som fått erfara det här med att kanske jobba lite mer digitalt. Jag gjorde mitt kandidatarbete inom datateknik till exempel, och då så hade vi jobbade i en grupp om 10 personer, varav 3 av dem ungefär tror jag det var, satt i Singapore och någon i en annan del av Asien. Och det gick jättebra för vår del i alla fall. Jag tror att jag tror att det var Stefan som pratade om det också, de här theory of transactional distance. Och jag tror att nyckelfaktorn till att det funkade så pass bra att jobba i det här projektet, eller mitt kandidatprojekt, var att vi hade så pass bra dialog. Vi hittade verktyg som funkade för oss för att skulle gå. Tack Lovisa, du låter positiv. Ja, det är bra. Maria, du har varit förespråkare en lång tid för ökad användning av IT i skolan. Vad är dina reflektioner av det här? Alltså jag tycker att det vi har hört idag är på något sätt bevisar att det är viktigt för svensk skola och att vi måste liksom få fart på utvecklingen och ta tillvara dem. Sverige är ett väldigt digitalt land, och det är någonting som OECD konstaterade när de var här också. Det var ju den att nu var inte det som fick mest fokus när den här OECD-rapporten presenterades, men de lyfter också det här med det orimliga i att Sverige är ett av världens mest digitaliserade länder medan skolan ligger så pass långt efter. Och det är ju väldigt ojämnt fördelat och ojämnt i kvaliteten på användningen, skulle jag vilja säga, i skolor över Sverige idag. Så att nu finns det ju en politisk enighet kring att ta fram den här strategin för skolans digitalisering, vilket jag tycker är bra, för det är ju ingenting som det borde finnas några ideologiska laddningar i, och att vi verkligen får fart på och ta tillvara de här möjligheterna som finns, för infrastrukturen finns ju i Sverige. Tack Maria. Och David, du jobbar på Uppsala universitet och du har ju använt den flipped classroom-tekniken väldigt mycket, och jag vet att du är en stor anhängare av det. Kan du ge ett litet snapshot av vad som händer i lärandemiljön? Certainly. I'm going to take this in English. Sorry. I think this is actually directly related to what you two just said. My experience has been that the flipped classroom, that is where students go home and watch something in preparation and come into the classroom,
is both a wonderful opportunity for us and an excuse for us to say we haven't done IT in the classroom for a long time. Because what it brings to us is not the technology. I mean, it really isn't the technology that matters. The technology just helps the students get prepared, gives the teacher a little insight, but then you bring the students into the classroom and they're much more engaged and it's much more enjoyable, they're excited and they learn better. And I have certainly seen on the other side of the Atlantic in the US a huge amount of fighting against IT and teaching. You know, oh, it's too much IT for the sake of IT. Mm-hmm. And I think that we're finally getting to the point as a culture where we understand what the value of IT is and how we can help teachers. So I actually think that Sweden's in a pretty good place right now. We've waited long enough to get a feeling for what things do and don't work, and now we can go ahead and move forwards with it. But I think that we need to be careful here, because if the solution is online, we're going to have a very hard time competing. I've already had students at various universities I work with say, oh, we don't bother going to class because we can get better lectures online from Harvard or Stanford. And we're never going to compete with them. We need to make sure that what we're doing in the classroom has the value of the students there in the classroom and just use the IT part to support that but not replace it. And if you do that, it's a fantastic experience for everyone involved. Så det här har man lyckats engagera studenterna och få ett mer kollaborativt lärande och bättre förberedda studenter. Och det är ju det som är så underbart att se som lärare. Det är att vi får se studenterna också. The students love it. They do comment. It's more work, but they're learning. But it's also from a teacher's point of view just so much more fun. That's, you know, I'm a little selfish in that regard. I just enjoy it so much. Jag hade anledning att gå in i en kollegas arbetsrum häromdagen och hittade en tidskrift från 1982. Och i den så fanns det en artikel där det stod att nu finns mikrodatorn. Varje student i Sverige borde ha en mikrodator i sina händer varje dag. För att det ska leda till att vi får bättre konceptuell förståelse och vi kan visualisera saker bättre. Därför är det så otroligt kul att titta på Evas presentation här idag. För det är nog första gången som jag har sett någonting visualiserat på den här nivån. Skriften var från 82, nu skriver vi 2015. Hur ska vi hålla tryck i det här nu? Hur ska vi hålla tempot? Hur ska vi kunna utnyttja de möjligheter som nu finns, panelen? Vem vill säga någonting? Anna. Ja, nej men jag tror att det som är den stora bristen i svensk skola när det gäller de här frågorna, det är inte tillgången på datorer eller så, för där håller vi oss ganska väl framme, utan det finns många studier som visar att det som är bristen är kompetens hos lärarna och tid för kompetensutveckling. Alltså de gamla vanliga problemen i svensk skola. Så att jag tycker att jag känner också en ganska stor tillförsikt att med rätt insatser så tror jag att vi kommer att kunna utnyttja de här instrumenten väldigt väl. Men det gäller att komma ihåg att det är pedagogik det handlar om och inte teknik. Och sen gäller det att komma ihåg också att tittar man på forskningsläget så ser man att det börjar komma en del studier som visar att insatser likt Flipped Classroom har positiva effekter. Men jag ser inte den här totala bevisningen, och jag ser också att det är jättesvårt att hålla isär. Hur mycket är det att det är Flipped Classroom som gör att vi får positiva effekter? Hur mycket är det att lärarna samarbetar mycket kring det så att vi får en kollegialitet som i sin tur kanske är positiv? Och hur mycket är det att vi överhuvudtaget gör något? För det brukar ju faktiskt leda till positiva läreffekter, vilket är underbart. Men spelar det någon roll då egentligen? Effekten blir positiv oavsett? Det är klart det spelar roll, eftersom svensk skola ska vara baserad på vetenskap och beprövad erfarenhet, säger byråkraten. Bra, tack. Maria? Ja, det där med ett glas som är halvfullt eller halvtomt, jag skulle ändå vilja tillbaka till, alltså vi pratade om att det handlar om pedagogik och inte teknik, och det håller jag med om, men en förutsättning för att kunna utveckla pedagogiken med hjälp av tekniken innebär att man faktiskt har teknisk infrastruktur på plats. Och jag tror att de senaste siffrorna som Skolverket har är att hälften av eleverna har tillgång till datorer. Och det är ju, då är glaset halvfullt. Mm. Men det kan också vara halvtomt, för hälften av eleverna har inte tillgång till IT i skolan. Så att vi har en hel del kvar att göra när det gäller liksom att få den tekniska infrastrukturen på plats för att alla elever i Sverige faktiskt ska ha möjlighet att utnyttja och ta del av de tekniska utvecklingen. Sen håller jag med Anna, det här med det som är nyckeln till alltihopa, det är ju att få med lärarna på tåget och se till att alltså jag har gjort en del turné på en del lärosäten som har lärarutbildning och pratat med studenter bland annat och även med de som bedriver utbildningen. Och jag tror att där har vi väldigt, väldigt mycket att göra, för att i grundutbildningen får inte de som studerar till lärare idag med sig i princip någonting, om jag ska vara riktigt ärlig, på en del håll.
Och det tycker jag är jätteallvarligt, och det är något som behöver åtgärdas ganska så snart, förutom att vi behöver utbilda de som redan är ute i våra klassrum. Mm. David, du ville komma in. I think that that is an even bigger problem at the university level. At the university level, we have people who have been trained as researchers, and now they're put in a classroom and they do what they were shown, which is to lecture. And people are very used to this and they're good at it, but there's just so much research that says lecturing doesn't really teach people much. It's getting students involved with things and working together. And it's very hard for people who've been teaching that way for 20 years to switch to teaching another way. They don't have the experience, they don't have the motivation, and the infrastructure we have in terms of funding and priorities doesn't support them changing how they teach. Mm-hmm. So for these more advanced, more interactive ways of teaching to make a big input, have a big effect at the university level, is really going to require a change in how people see teaching and a lot more professionalization. I mean, it's exactly as you said, you need to train the teachers in this sort of thing from the beginning, and at the university level, we just don't have that much training to start with. Eva. I'll use this one. Men vad är frågan om? Det handlar ju om en ledarskapsfråga som vi ser här. Och jag tror att det var Elin som var inne på det när du sa att i nöden prövas systemet. Det var inte riktigt så du uttryckte det, men jag tror att vi är där nu. Att just nu, om vi ska ha en likvärdig skola, och Maria du var inne på det, att ska alla elever kunna få gå till en skola där man får den utbildning man behöver att så småningom ta sig in på arbetsmarknaden, då måste en förändring komma till stånd. Och det handlar om att då måste politiken se till att resurserna finns på plats, då måste politiken se till att det finns incitamentsmodeller som fungerar. Och det här går att göra, och jag vet faktiskt inte om jag ska vara ärlig, varför man sitter på händerna och inte gör någonting. För det är här och nu. Våra elever finns i systemet här och nu. Vem tänker på dem? För vi har arbeten som vi som står i det här rummet. Men de då? Vem ska vara deras röst? Nu är tid att agera. Tack. Lovisa. Ja, jag tänkte på det här. David kanske kom in på lite där att man... Eller att när jag gick på gymnasiet i alla fall så var vi en av de första i Norrköpings kommun som fick varsin bärbar dator. Och alla tyckte att det var fantastiskt. Men i samband med det här så tog man också bort datakunskapen som man tidigare hade haft i. För att man tyckte att nej, men alla kan mejla och alla kan söka upp någonting på Google. Men det vi hade behövt var nog en kurs i källkritik som är viktigare än någonsin idag. Liksom, i samhället som det ser ut idag kanske. Och att man inser att bara för att man har infrastrukturen så... Ja, kommer det till andra grejer som man behöver lära sig istället. Anna. Ja, jag måste bara säga, det här sista som du sa, det håller jag till 1000% med om. Jag vet att det är 100%, men jag ville verkligen betona. Jag tänkte återvända till en sak som Elin tog upp och som vi har lite lämnat. Och det är den här frågan om distansundervisning som är en liten annorlunda fråga. Men som jag tror, om man ska titta på svensk skolas problem och möjligheter, så har vi ett jätteproblem med att vi har så stora behov av utbildade lärare. Och vi har så många lärare som undervisar utan att vara behöriga i de ämnen som de undervisar i. Vi ser jättestora behov av att helt enkelt kompetensutveckla lärarna. Och då har vi en tradition i Sverige att det gör vi genom att vi skänker pengar. Vi ger statliga pengar till de så kallade huvudmännen, kommuner och friskolor. Och sen ska lärarna bli tjänstlediga och gå på universitetet och få de här poängen. Och sen ska de tillbaka och vara behöriga. Och det här har vi jättesvårt att få fart på förstås. Här tror jag att vi kan faktiskt göra jättemycket mer nytta om vi ägnar oss mer åt olika former av distansundervisning för att hantera den här frågan. För att vi har skrivit en hel del om det från Skolverket. Jag tror att det Elin berättade också kan vara jätteviktigt för en annan del av skolans stora problem och möjligheter. Trevligt. Släpper in Elin direkt, så ska jag släppa en fråga till publiken. Jag kan ju inte missa den här chansen att slå ett slag för de väldigt många positiva sakerna med distansundervisning. Distansundervisning kan aldrig ersätta universitetets liksom campus. Det är inte det som det tror inte jag heller på, och inte någon hos mig heller. Men det som distans- och nätbaserad undervisning gör, det öppnar en rad andra möjligheter och för en rad grupper som annars inte hade haft möjlighet att kunna studera. Och jag vill ta ett exempel från också skolvärlden, där vi i Dalarna hade ett projekt tillsammans med skolorna som gick ut på att stötta skolorna att bygga upp distansundervisning för de mindre språken, de små språken, såsom kinesiska.
och så vidare. Där problemet var då i de här i Älvdalen, Mora och så vidare, det kanske finns bara 3 studenter som vill läsa. De kan inte läsa, för liksom, det går inte ihop ekonomiskt. Men genom att samla en rad skolor från hela länet och regionen faktiskt, så fick vi ihop klasser som var tillräckligt stora för att kunna erbjuda den här typen av undervisning. Så det är bara ett exempel. Mm. Jättebra. John? Ja, jag tänkte höra just den här pedagogiska utvecklingen. Hur pass bra är läromedelsförlagen på det här idag? Står de stilla och stampar? Gör de samma gamla böcker som förut? Och använder lärarna stenciler kanske istället därför att böckerna inte fungerar? Kan de utveckla den här tekniken som Eva är inne på och försöka? Och det är min fråga. Maria var först, sen Stefan, sen David. Det finns en del lysande exempel, men väldigt, det är lite för få. Alltså i Danmark har man en ganska intressant modell. I deras nationella strategi så har staten gått in och subventionerat digitala läromedel för att få igång en marknad under ett visst antal år. Och jag tror att om man tittar på den digitala strategin, så ska ju en del av den ska ju vara även titta på hur man kan stimulera nytt innehåll. Och det tror jag är ganska viktigt. Och om man har lärare som är tveksamma till att ge sig in i det digitala, så kan ett strukturerat digitalt läromedel vara det som liksom får dem att ta det här första steget innan man kanske vågar vara mer, liksom använda andra typer av resurser på nätet. Men det är lite, de har varit lite försiktiga, de svenska läromedelsförlagen, skulle jag vilja säga. Jag måste komplettera, för att det finns ju en utveckling i hela världen där man utvecklar på pedagogik, och mycket är ju översättningsbart. Vi kan ta hit kunskaper från andra länder men översätta det till svenska så att det går att använda, så att säga, i skolor och i undervisning överhuvudtaget på alla nivåer förmodligen. Och då kanske man kan hitta andra sätt att komma nära in på elever också. Frågan är hur gör då läromedelsförlagen för att anpassa till jobba ihop med utländska förlag, så att säga. Det är det som man kanske måste göra. Mm. Stefan? Ja, men jag kan kommentera kort. Det finns ju väldigt mycket internationellt. Om vi tar till exempel Khan Academy, som jag visar, som är en sån här stor organisation, så har man utvecklat väldigt mycket film, och det pågår ett frivilligarbete för att översätta det här. Men det är frivilliga personer som gör det gratis. Som är relativt små medel så kan man översätta en hel del material. Men jag tänkte just med frågan, så tänkte jag just, vem är det som driver utvecklingen och vad har läromedelsföretagen för roll? Så skulle jag säga, just nu drivs utvecklingen mycket av engagerade lärare. Mm. Alltså lärare som David och lärare i skolan som gör det här, driver det. Mm. Så jag skulle tycka det var otroligt spännande med nya modeller där man liksom får lärare att kunna koppla ihop varandra, dela med sig av material och vara med och utveckla det här materialet. Så att vi inte bara köper det från förlagen, utan just så som internet fungerar idag på många andra områden. Frågan är ju bara en mindre del av det här. Jag menar, pratar vi på utbildningsmarknaden globalt, så är det en 3 gånger större mediamarknaden globalt. Så jag menar, förlagen är ju så att säga är en viktig del, men det är bara en mindre del i det. Och problemet är ju så att säga, när du tittar på Europa, är ju att hela den marknaden är låst i en statlig infrastruktur. Jag menar, där det är så att säga, där alla pengarna sitter i den infrastrukturen, det är skattebetalarnas infrastruktur. I andra delar av det så finns de pengarna i privata ägares, studenters, föräldrars och på annat för så att säga andra system. Och där är det naturligtvis mycket enklare att få en marknadsutveckling i det här sammanhanget. Mm. Sen måste man också titta på hur media och det här ser ut. Du tog själv upp Open University, jag menar, som så att säga i England. Vilka är de stora aktörerna för att få den här utvecklingen gå i England? Det är ett företag som heter Future Learn. Vilka är Future Learn? Det är BBC's, alltså SVT utbildning, och Open University tillsammans. När ser vi något sånt konstruktivt i Sverige? När går SVT och säger till Lernia eller till Eva eller något sånt där att låt oss för fasen göra någonting av det här i det här sammanhanget? Ja, det sista jag bara ska säga är att
Jag jobbar med det här i 3 år nu, va? Och så att säga producerat hela det här, va? Och bilden som jag hade när jag började med det för 3 år sedan, det går fort det här nu. Det ska vara förbaskat medvetna om att det går fort. Alltså, det som sker just nu är oändligt mycket längre. Det är inga filmade snuttar längre. Det är inte... utan det är något helt annat i detta. Lars? Jag har tillbringat 2 dagar på framtidens läromedel, en mässa här. Och jag gick runt och pratade med alla förlagen av olika skäl. Alla förlagen säger ungefär pass. Vi väntar på att det finns kopieringsskydd på grejerna. De är livrädda. Däremot så träffar jag professor Back från Åbo universitet. Han har på ett EU-projekt gjort böcker på svenska, engelska, finska och estländska. De är översättningsbara. Man kan byta mitt i sidan, byta språk, hela rubbet. Och de är också, 2 av böckerna i matte då, är anpassade till de svenska kursplanerna. Hela den finska kursplanen finns där, men 2 av böckerna är översatta till svenska. Sen tog EU-pengarna slut. Nu har de bara finska pengar, för nu får vi inga svenska kursböcker. Jag tänker släppa in en fråga till från publiken. Camilla? Tack. Jag blev mörkrädd när jag hörde David säga att lärarhögskolorna har vi oändligt mycket kvar att göra. Där händer ingenting på det här området. Och då kopplar jag det till Skolverkets jättearbete på senare tid med att ge lärarlegitimation. Legitimationen knyts ju till att man har gått på vissa universitetskurser för att i lärarutbildningen. Medan den här utvecklingen då drivs, säger ni, av de engagerade lärarna. De har kanske inte alls gått på de här lärarhögskolorna. Alltså, vad är legitimationen värd, om jag överdriver lite grann? Det kan man fråga sig, om de inte hänger med ett enda dugg. Replik. Ja, jag kanske är lite gammaldags. Can I just clarify for a second? I was talking about university teachers, not school teachers, in terms of teacher education. So, sorry. I'm not saying it's a different problem, but different. Anna, replik. Jag är ju lite gammaldags, men jag kan inte tycka att det är något det minsta problem att man som lärare ska ha en gedigen universitetsutbildning, både i de ämnen man undervisar i och i den väldigt svåra konsten i att vara lärare med alla de många, många delar som ingår i det. Sen är det en otroligt viktig del för en fullkomligt, alltså jag tror inte vare sig du eller jag, Camilla, har ett enda inslag av IT i våra grundutbildningar från universitetet. Det har vi lärt oss på jobbet. Mycket av det här är sånt som är en självklar del av en professionell och klok kompetensutveckling. Och där ligger ansvaret när det gäller den svenska skolan, både för kompetensutveckling och för resultat och kvalitet. Väldigt tryggt förankrat som systemet ser ut i alla fall hos de så kallade huvudmännen, det vill säga kommuner och friskolor. De är inte särskilt närvarande i den här panelen, men det är de som har makten, ansvaret och resurserna. Mm. Maria? Jag har varit en sån huvudman för inte så länge sedan. Alltså det handlar ju, jag var kommunalråd i Sollentuna utanför Stockholm innan jag kom in i riksdagen förra hösten. Och det handlar ju om att alltså som huvudman när det gäller digitaliseringen, det handlar ju om att bestämma sig för att vi måste göra det här. Och se till att man tar fram en plan. Man får göra om prioriteringar i budgeten. Men det här, vi har gjort det. Sollentuna satsar inte mer pengar än många andra kommuner på skolan, och den är fullt ut digital nu. Sen är det just det här med att lärarna börjar jobba och dela med sig och så vidare. Det är ju en kultur som man måste få fram. Så mycket handlar ju om ledarskap ut hos huvudmännen, skulle jag vilja säga, och att bestämma sig för att det här är viktigt. Nu ser jag att det är många händer som viftar, men nu är det så illa så att klockan är 19.00. Och jag tycker ett stort och varmt tack till den här engagerade panelen, och ett stort tack till er som faktiskt har varit väldigt aktiva i den här frågestunden. Jag tror att framtiden är riktigt ljus för IT i de digitala lärmiljöerna här i Sverige. Och jag hoppas att vi får anledning att återkomma om några år när vi har sett hur det har utvecklats nu med den här höga hastigheten som vi ser framför oss. Ett riktigt stort tack ska ni ha. Förlåt. Let me also thank you all of you that came, and particularly of course låt mig tacka allihop. Jag umgås med David en vecka förra veckan, så att låt mig tacka er allihop för att ni har kommit hit, och framförallt då för våra presentatörer och för panelen.
Det var en person som sa en gång i tiden, technology is just a tool when getting kids to work together and motivating them. Teacher is the most important. Vet ni vem som sa detta? Det var Bill Gates som har sagt detta då, va? Och jag tycker att det finns en del essens i det som har sagts idag också, att teknologi är lärare, men i grund och botten är det pedagogik och det är läraren. Så baserat på detta skulle jag vilja tacka er och Ivas vägnar för att ni har kommit hit och deltagit med en liten, liten sak från Iva. Tack så mycket. Ja, du får prata med ledaren. Ja, jag har faktiskt en led som står där borta också. Tack. Tack så mycket. Tack. Jag ska sätta dig i Göteborg. Jag ska sätta mig i bilen och köra nu. Tack allihop. För er som har anmält er till middagen så är den två våningar upp. Och börjar nu. Så, tusen tack. Hallå. Kul att se dig. Ja. Hej. Vänta.